Vilken tur Stockholms pärla, Gamla stan, hade när pengarna tog slut för att Hötorgskomplexet blev dyrare än planerat. På så sätt slapp man bygga Manhattan-projektet över Gamla stan. Stockholms hjärta har fått behålla sin ursprungliga profil och charm. En av de få gånger vi kan vara glada över en tom statskassa. Stockholm idag är en skugga av dess förflutna. Man ska tänka på det att den här staden har aldrig någonsin under sina 700 år tagits med militärmakt. Belägringar, stormningar har alltid varit lönlösa. Men ironiskt nog då så har staden nu fallit under det tidevarv som vi betraktar som det mest upplysta. I en konspiration av samvetslösa, ansvarslösa, prestigehungrande politiker, arkitekter och stadsplanerare med storhetsvansinne som tillsammans har våldtagit den här staden och lämnat efter sig ett sterilt Hötorgscity där en gång Klara kvarteren frodades av mänskligt liv. En levande stad med vackra gamla hus och fina små gator som det fanns kvar till det här seklets mitt. Stockholm är en fantastisk stad, en av de absolut vackraste i hela världen. Och det är nog den moderna människan till trots snarare än tack vare. Och det är vattnet, och det har ju många prisat under alla århundraden. Vattnet är ju, det är ju stadens största tillgång. Som skapar öppna ytor och friska brisar fortfarande. Stockholms fulaste hus, det är skatteskrapan. Fruktansvärt skamgrepp mot staden. Det vackraste huset som jag nu upplever är Erik Palmstedts gamla börshus på Stortorget. Från 1770-talet. Det är den absoluta pärlan. Gröna lungan, Djurgården, de grönskande ängar och det lilla som finns kvar av frisk luft för stockholmaren på 1990-talet.